Ja, Det ser väldigt bra ut nu alltså. Jag hör det bra bilden. Är bra. Ja, ja, ja. inte ja, det här nu. Fan. Okej. Okay, okay. ja. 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 Ja, det var ju en... A week to remember hörde jag att det var det här också. Dessutom. Och det börjar ju så i alla fall. Det här glömmer man här inte bort. Den som kommer nu. Ja. Ja, ja, ja. Det kommer man ju inte glömma bort. i beror det inte jag i alla fall. Det började, ja, en, började med en blomma helt enkelt och slutade eh, med en traktor och en internetuppkoppling. Ja, där är vi just nu. Det, har nog... <laughs> <laughs> det är fortfarande en pågående process. <laughs> ja, visst. Vet du. Ja, men så är det ju. Mm. Ja, det är lite udda får man säga. Några. Ja, det är en ny vecka. Vi skriver den 5 augusti 2024. Det är alltså måndag och det är dags för ett måndags... Ja, det satt den alltså. Ja, och jag vet inte. Det är ju helt eh, uppåt väggarna alltså. Allting. Ja, det, är, det är mycket på gång nu. Ja, det kan man säga. Det verkar ju som att eh, valfusket och Trumps rättsprocesser och krigshotet och ja, alla de här grejerna, de tänker kulminera samtidigt. Det börjar här mer och mer mm. liknar det. Ja. Mm. Och, och, ja, konstigt alltså hur... Det Kommer kan vara Ja, precis. Det verkar gå ihop. Mm. Det, det verkar vara, my, vara mycket, eh, vad säger jag, mycket teater nu. Då. Ja, det verkar det fan vara. Det har i och för sig alltid varit show, va, men... Ja det är inte mindre nu än förr, Nej. Ja, jag har fått lite påstötningar om det här med själen. Och... Ja det jag ja. kan jag förstår Det finn jag glädjande. Ja, ja. men alla är, inte det är så, alla, alla, alla är inte så nöjda med det där liksom att... Uh, ja. Man behöver titta på sig själv eller vadå? Ja det här med att upplevelsen, man är upplevelsen. Är ensam som individ av sina egna känslor. Det där går inte riktigt hem i alla lägen. Och, eh... Det är möjligt men det är så det är. själven finns ju faktiskt bara vid en enda tidpunkt. Givet då Absolut. att vi inte eh, håller på med massa kost, konstiga saker som vi inte kan verifiera. Då, men... då kan man hitta på vad som helst. Fantasi har inga gränser. Mm. Kan vi inte verifiera det så kan vi Titta på vad som helst. Mm. Och vi, vår själ finns faktiskt bara i nuet. Alltid. Aha. Precis eh. som allt annat faktiskt. Ja, faktiskt är det ju så. Det finns bara nu eller så finns det inte. Nej. Nej. <laughs> Om det inte finns nu så finns det inte. Nej. Och Det här är oerhört svårt för folk att ta till sig. De vill gärna ha någonting att peka på. Och, och, ja, det går inte med, med liksom den klara kalla logiken. Nej, man vill inte gärna lite. ha lite mystik ja, som inte ja. går att förklara så där som man inte mm. behöver anstränga hjärnan för ja. mycket. man mm. inte behöver möta sig själv på djupet. Ja. Tyvärr för alla dessa entusiaster av den vägen. Ja, lite så. Mm. Ja, det blir ju knöligt ja. alltså. När, det när så här. Ja. Men som alltid ska ni ha det största av tack för vad ni är i det här. Absolut. En del av den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och ni är fantastiska och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar på karlnroberg.se. Och att ni hakar på telegramtjänsten. Jag vet inte, svenska medier känns som de, ja jag vet inte, de når inte ut riktigt på det sättet som de har gjort. Alltså det är ingen som bryr sig riktigt om det där på det viset. Utan det, blir... det, gäller, det gäller ju inte bara svenska medier. Nej, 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 nej. västerländska medier ja, ja. Svenska. ja, ja. Och, och jag tog ett exempel som jag tänkte skulle inleda med när det gäller att hålla den här eller det här konfliktscenariot levande. För egentligen är det här intellektuellt stendött nu alltså. Ja, om man förstår lite militära saker så, så, så är det ju Ja, faktiskt. Det är ekonomisk krasch och, och Men, allting, allting hamnar liksom i det... samma på något vis. Men det är väl möjligt att Hökmark inte... ja det, det kan man ju säga. Ja, han, är, han... han har ju varit med länge. Alltså. Ja, det har han varit och alltid uttryckt sig ganska kategoriskt. Va? Och inget, ja, det vill inget, jag påstå. Ja, inget nytt under solen i det här. Och varje rysk regim i framtiden måste förstå att invasionen av Ukraina var en, ja, det var ett strategiskt misstag och ett för katastrofalt misslyckande som aldrig bör upprepas. Sverige och de nordiska länderna måste samfällt agera så att det står klart att varje hot mot våra länders suveränitet och integritet kommer att ge samma resultat. Båda, ja, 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 ja. Båda dessa förutsättningar ligger i våra egna händer. Trumps val av J.D. Vance som sin vicepresidentkandidat är en varning om att USA som eh, USA som inte bara abdikerar som den fria världens ledare utan också vill ge efter för ryska krav på ukrainsk territorium. I en sån situation måste Norden och Europa istället för passivitet ta fasta på det vi kan göra för vår mm. egen säkerhet. Just nu, i, eller just i vår del av Europa, där Ryssland är som mest hotfullt krävs ett uppvaknande och en inventering av våra egna möjligheter att göra det som krävs i det fall USA ställer sig vid sidan om. Tillsammans har vi en ekonomi som är väsentligt större än den ryska med den uthållighet det ger för våra egna försvarsansträngningar och vårt stöd till Ukraina. Samtidigt ser vi nu fler och fler bevis för att Rysslands resurser vare sig är konstanta eller oändliga. Eh, ja. eh, Ett allvarligt hot mot vår säkerhet är därför den verklighetsflykt som syns runt om i Europa. De nordiska länderna bör därför i den kraftsamling som nu behövs spela en ledande roll tillsammans med de baltiska, för att se till att Europa mobiliserar som den styrka vi faktiskt har. Det, gör vi, det vi gör idag räcker inte. Den allvarstid som försvarsberedningen beskrev i sin säkerhetspolitiska rapport våren 2023 var redan då sedan länge passerad. Nu lever vi i en krigstid som riskerar till att bli en mardrömstid om vi inte gör det vi själva kan för att bidra till att Ukraina slutgiltigt kan slå tillbaka den ryska invasionen samtidigt som vi säkrar förmågan att skydda våra gränser mot ryska hot. Ja, det är mycket som står på spel. De nordiska och baltiska länderna är av geografiska skäl, liksom Polen, särskilt utsatta för Rysslands ambitioner att utvidga sin maktsvärd och kontroll över sitt närområde. Denna eviga ryska ambitionen... att bilda ett Den historiesyn som den ryska ledningen ja. söker legitimera sin makt med understryker detta. Historikern Gudrun Perssons rapport “Controlling the Past”, the past. Eh, liksom forskaren Stefan Forss “Russias Victim Narrative” Båda frivärd. beskriver hur Rysslands krig i Ukraina handlar om Europa och i Moskvas, ur Moskvas perspektiv, heter det, ses som ett krig mot väst. Ett allvarligt hot mot vår säkerhet är därför den verklighetsflykt som syns runt om i Europa. Som i skenet av förment realism säger att vi bör ge Ryssland lite av det som Ryssland vill ha. Det är att bjuda in till nya hot bara alltså. Varje rysk framgång i Ukraina genom kriget, genom terrorbombningar eller genom europeisk eftergiftspolitik kommer att fungera som en belöning för krigets logik. Tron på att Putin-regimen skulle hålla avtal födda i kom kompromisser om Ukraina är en verklighetsflykt som förtränger att Ryssland inte håller avtal och, och inte respekterar andra länders gränser. Ja, en första avgörande uppgift okay. är att se till att Ukraina får stöd från Europa och oss själva som krävs för att Ukraina ska kunna besegra den ryska invasionen. Ja, ja. Den andra uppgiften är med stärkt försvarsförmåga eliminera ryska förhoppningar att nå framgångar genom krig någon annanstans än i Ukraina. Nordens länder bör utvecklas, utveckla en europeisk agenda som gör att Europas länder med sin försvarsmåga kompenserar för amerikansk osäkerhet så mycket som att den förebygger en sån konventionell konflikt som USA inte är en del i och, och som Ryssland skulle kunna eskaleras till ryska kärnvapenhot mot Europa. Därmed motverkar vi att svagheter i Europa konventionella försvar underminerar amerikansk vilja att stå fast vid den gemensamma strategiska kärnvapen av av skräckningen. Och Vi måste ju börja med vårt eget försvar. förslag möter i bästa fall de hot som präglade vår omvärld i allvarstiden fram till 22, men beredningen försummar att staka ut en förstärkning av Sveriges försvarsmåga för som krigstiden nu och de kommande tio årens växande hot kräver, jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Att det är efterbliven rappakalja? Ja, man kan säga det. Ja. ja, jag säger det. Ja, fler Gripenplan och, och, och fler luftvärnssystem som patriot alltså. Ja, nej, jag vet inte, du, det är lite tröstlöst alltså. Ja, enda frågan är egentligen, vill han verkligen skriva så? jag Tror han på det själv eller i så fall är det bara att beklaga. Ja det får man väl faktiskt säga. Mm. Att det Det får man nog säga. Att projicera ut sin egen verklighetsflykt på det sättet. <laughs> ja man vet ju inte riktigt alltså. Nej men det är ju som du skriver, någon jävel ska hålla kok grytan kokande. Det är ju som du säger. Så. Ja. <laughs> Fruckmark har fått den uppgiften, jag ja. lovade inte. Oh, ja, jag vet inte ens som har kunnat skriva sådana korkar faktiskt. Nej, faktiskt. Han, lyckas med. Oh, oh. han får väl inte så mycket ber beröm i kommentatorsfält så. Nej. Nej. Ja, det var mm. det... tråkigt för honom då? Ja, faktiskt. Mycket trist alltså. Ja. ja. Nej, man får ju säga det här är riktigt bra folkbildnings... Mm. Artikel, alltså opinionsbildningsartikel. Det är ja. det, ur det At, perspektiv. Ja, apropå sanning, Conny. De kan tydligen vara olika, enligt vissa. ja, De är alla olika för alla människor. Det kan man ja, säga. Tänk att veta sanningen och låtsas som om det är något annat. Ja, man vet ju inte. Då ljuger man, ja. ja. Mm. ja. Är det ja, lite Däremot om man tror på det man säger, även om det beskriver verkligheten dåligt. Tror man på det så är det sanning. Ja, så är det ju. Och, och man kan väl säga att, att graden av självförnekelse ökar dramatiskt just nu. Ja. Det kan man säga. Det gör det mm. Faktiskt. Det det är många som blir stressade när de hör om att det håller på att bråka loss nu i Mellanöstern och börserna ramlar ihop och ja, Nordkorea det... får nya ja. mm. Och Polisen Sundberg ger tre tips på vilda växter och ogräs som är goda att tillaga och äta om krisen eller kriget kommer till Sverige. Och, och man ska leta mat i skogen säger man. Mm. Mm. Är det alla, för... alla, alla en och en halv miljon stockholmare springer ut i skogen. Och... Skjuta älg då? <laughs> kan skjuta varg kanske? Jag vet inte. Nej, jo, vet inte här. Inte Nej, det är jättekonstigt alltså. Ja. ja. Om kriget eller krisen kommer kan svenskarna behöva ta tillvara den mat som finns i naturen, skriver Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Men om det inte är kris och krig då ska vi skita i det. Då ska vi inte gå ut i naturen och skogen och plocka någonting. Nej, det finns mycket i naturen som vi kan använda som till exempel bär, äpplen och svamp säger Allertäljefors från MSB. Marcus Oscarsson tog fasta på det här också. Mm, alltså. Ja. ja. Ja, nej, men Det är ju signalskickande som heter duga. Ja. Jag, jag vet inte om det, om det stressar upp folk mer eller mindre. Det där. Vad tror du? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Men, men samtidigt, känns... så, samt, men, samtidigt så är det ju som du sa förut. Där att Man lyssnar inte så mycket på media längre. Och men alla nej. vet att det finns äpplen och, och bär och svamp och sånt ute i skogen. Det är Även om de inte vet exakt ja. vilka och vad de heter. Men, ja. sen, är, sen är det ju också, vad fan, hoppas inte bli blir krig och kris under vintern då för då är det fan inte mycket mat ute i skogen. Nej. Gr ja då, får man, man, då måste man mörda djur då alltså. Ja det måste man göra i så fall. Väta ja. upp dem. Ja. Ekonomiskt. Det, Ekonom. det, det skriver de inget om utan Nej, Nej. Det är nej. Rogar, ja, alltså. ja, måste ja, gå vägg och liksom. <laughs> Var ett får! <laughs> ja. Ekonomernas råd så här i orostider på börsen? Låt mig gissa. Sälj inte, spara! Ja, få inte panik, behåll ditt sparande. Mm. Förra veckans branta börsfall tilltar på måndag när bland annat Tokyo-börsen noterar sin sämsta handelsdag sedan 87. Samtidigt faller Stockholmsbörsen tungt vid öppning. Frågan är nu hur småspararna ska agera när portföljen lyser rött. Det sista man ska göra är att drabbas av panik och agera efter det, säger Amer ja, Americo. Americo. Americo Fernandes på SEB TT. Han menar att vi ser ett klassiskt flockbeteende där känslostyrda sparare riskerar att sälja på botten för att sen tvingas köpa tillbaka till högre priser. Och då tvingas? Är det är ingen som tvingar någon att köpa någonting överhuvudtaget. Om de dessutom har förlorat sina pengar, hur fan ska de ha råd att köpa nytt till högre priser dessutom? Ja, kan Men det man... blir mer ändå än så här? Ja, kanske det kanske. Ja, Danske Bank seniorstrateg Maria Landeborn håller med. Om du har ett månadssparande stoppa inte det. Får vi en period när börsen går ner lite så köper du lite billigare. Förr eller senare vänder börsen upp då kommer de här pengarna börja växa igen. Ja, jag vet inte. Börsen, är inte ja. det värdet där? Jag tror det är med avkastningen på investeringen i så fall möjligtvis då att man stoppar i några kronor och så får man tillbaka avkastning eller utdelning på dem. Men jag vet inte om det där det är bara från sager och i verkligheten så är det här ja, det är ju rena bluffen. Alltihop, det man. också. Mm. En annan sak som också visar vilket jävla bluffsystem vi lever i... Så här, nu är det ju som det är med börser och så. Mm. Är det väldigt märkligt att de rekommenderar detta i media. Hur fan hade det sett ut om media gick ut? Bara sälj! Få panik och sälj! Mm, mm, mm. Visst är det? Miljoner, no aldrig någonsin kommer det att stå i media. Ja. Ja. Det är som att det ringer någon pressansvarig till något företag om de gjort bort sig. Vad fan ska de ens säga? Ja. ja det kan man, man säga. Det kan man fan de... fråga sig. De har ju betalt för att säga det man säger. Det. Vi ber vi om mm. ursäkt, vi ska åtgärda, vi kollar på det här, vi tar allvarligt mm. på det mm. Och så kommer de här smr upp, alltså kan atomubåtar lösa kärnkraftens problem? Det var konstigt. Hörde. Ja det tycker jag. För Det var inte igår de sjösatte den första tågbåten. Nej. Det <laughs> var ju inte. Nej. nej. Ja, jag inte fan vad Så. man ska säga om det där. Alltså. Det är allt du behöver säga. Mm. Faktiskt. Det var inte igår de sjösatte den. Oh, no. Men nu då, efter, eller, efter alla dessa decennier, då kan du plötsligt lösa oh. kärnkraftens problem oh, mm. Och just djupet på det här spelet tror jag inte riktigt är läge att ta föra för... Alltså det är, det är meningslöst att ta föra det för det är tillräckligt svårt och komplicerat att begripa att, att allt är ett spel. Och, att det sen kanske i flera lag i dessutom, det är ju konstigt, men ryssarna har i, i sina nyheter att eh, den andra Ada F212 klass korvetten, Hetman, Ivan Vygovsky för den ukrainska flottans räkning, då, sjösattes i Istanbul, där den i Turkiet. Alltså. Denna ceremoni deltog i, i, Elena Zelenskaja, Ukrainas försvarsminister, Rustan Umerov, befälhavare för flottan. Alexei Nespapa Nes och ägaren av Bajkar Haljuk Bajraktar. Jaha, är det varvet jag kanske? Ja, möjligtvis. Ja. Ja. Sjösättningen då av den andra kvarten hölls den 18 augusti eller om det var, var då kölsträckning kanske, jag vet inte. 23, då rapporterades att priset på fartyget var 218 miljoner dollar. Och rys tysk Ryssarna skriver så här då, alltså då ska man tänka på att de faktiskt har sålt ett eh, litet vapensystem till eh, turkarna. Till Turkiet. Bara mm. på S. Mm. Mm. Detta, överlämnades, överlämnade pans, detta turkarna överlämnade hundratals pansarfordon till fienden. De levererade 404 drönarna som lyckligtvis visade sig vara skit. Redan innan då den här specialoperationen. Ja. Detta idag förmedlar moderna krigsfartyg. Turkarna som sköt ner vår SU-24 i Syrien. Mm. Ja, jag vet inte. Hur, hur, det som jag, vi har varit inne på några gånger. Ja. Konstigt alltså. Mm. Ja, sådana där saker går inte riktigt att bena ut och förstå utan att man har med någon djup stat i ekvationen. Nej, det gör ju inte det. Alltså. Ja. Så. Ja, och det är EU som har då... Men jag tänkte korvetter, det måste vara väldigt svenska fartyg eller? Nej. Korvetter. Ja. <laughs> Ja, ja, ja. Fick du? Ja, jätte. Aj, aj, aj. Ja, och det här med oljetransiteringen från Ryssland genom Ukraina var koordinerat från EU. Säger ja, den. De den. Ja, sa den ungerske utrikesministern. Det verkar ju bli allt mer klart ju mer dag dagarna bara går att det här är någonting som har planerats noga under väldigt, väldigt lång tid. Ja. Mm. Det blir svårare och svårare att undandra sig från det intrycket och det har vi fan sagt ett tag nu men... Ja. Ja, nu... Nu är det varken apokalyps eller... Ja, Mellanöstern, är, den ryska ambassaden i Beirut uppmanar ryska medborgare att omedelbart lämna Libanon i väntan på allvarliga händelser i regionen. Det verkar ju stå för dörren. Ja. Lång, Långdistans-elektroniska krigsföringssystem har installerats i Iran. Flera andra komplex har skapats över hela landet i väntan på iransk hämnd mot Israel och ja... Vad ska vi säga? Vi får nog vänta oss att det brakar oss lite grann. Det blir show Ja, det blir ju det alltså. Och att vi i Norden och Skandinavien skulle slippa det när det i svensk press förekommer sånt som Gunnar Hökmark visar upp. Nej, vi står kvar på listan oavsett vad som hände nere. <laughs> mm. ja, Det verkar ju lite så. Det, det kommer fram mer saker idag för tror, som är lite konstigt Hon, Alexandra Kollontaj dyker upp konstigt också. men jag såg det. Ja, men Mexiko minsann. de har haft Ericsson där nere till med telefonen fanns nästan. Det var ju tursamt. Och generalkonsulatet i Edinburgh, i ryska, har 83 år på nacken nu i augusti 41. och ja I augusti 41, den första arktiska konvojen, eh, kodnamnet Dervish, lämnade Storbritannien och lämnade militär utrustning och parafernalia som man behöver för överlevnad då, till Sovjetunionen. Mm. Ja, det är ju konstigt alltså hur, hur de här samarbetena ändå har kunnat äga rum fast det var en blixtfarlig... Det verkar inte riktigt som att den djupa staten hade kopplat greppet riktigt lika hårt. Mm. Ändå alltså. Men, men det gick över. Det <laughs> <laughs> gick över. När andra världskriget var slut så hade de kopplat greppet. Ja. Och Kollontaj för 100 år sedan, den ja, 4 augusti 24. Ja, diplomatiska relationer etablerades me mellan Ryssland och Mexiko. Då hade de redan, så att säga, telefonerna på plats då. Rejält alltså. Ja. Både i Ryssland och Mexiko. Faktiskt. Mm. Och den dagen blev Mexiko det första latinamerikanska land som etablerade diplomatiska relationer med Sovjetunionen på basis av full jämlikhet och rättigheter och respekt för varandras suveränitet och oberoende. Och, och inblandning i, i den, den andras inre angelägenheter. Det där är ett uttryck som jag tycker återkommer. Med jämna ja. <laughs> I, ja, men jämna larm nu. Inte i svensk media klart. men... Ja, det, jo, och, jo det, men ja. Sen finns du. det några trägna som har sagt att det här kommer ni, ni få höra igen och nu börjar det komma alltså. <laughs> mm. Ja, det är ju konstigt och... Eh, Giga i 24 utsågs den, den alltså första sovjetiska ambassadören Stanislav Pes Peskowski, som eh, placerades i Mexiko. Då. Och han tjänstgjorde eh, gjorde i två år och spelade en viktig roll för att förstärka banden mellan de två länderna. Och, eh, ja, han gjorde det bra. Alltså, Såg om intressena och sympatierna för eh, Sovjetunionen ja, bland den mexikanska allmänheten. Och eh, ja, kulturella utbyten också. Mm. Och 25 Vladimir Majakovskij besökte Mexiko. och eh, Påföljande, eller efterföljande det här besöket då, så, Ja, gjorde han en, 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 en Cycle of Poems om du skulle... Och... Mm. Äh, ja, Amerika och ja, det kan man ju säga. Och My, Amer, My Discovery of America heter den och, och jag vet inte riktigt vad man ska säga. 26. Men han och, var ju nöjd med, med Mexiko i alla fall. Han ja. Är det och 26 ersätts som den första kvinnliga ambassadören i världen. Ingen mindre än Alexandra Kollontaj. Ja, vad fan ska man säga? Man kan säga att hon vet var Stockholm låg. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Och Villa Kassman ja, ja, kanske hon men... också kände till. Det vet man inte. Det gjorde hon. Mm. Det vet faktiskt. faktiskt Ja, faktiskt jag också. Och, och hon förärades Astekorden, ja, eller aztekernas örn. Då. Och Det är Mexikos högsta dekoration då, till utlänningar. Mm. Och 1944, när hon var svensk ambassadör, då, ja, så sa den mexikanska utrikesministern att Ja... Man uppskattade verkligen vad hon hade gjort och det låter ju inte så bra kanske. Jag vet inte. Ja, det vet man inte. Nej, faktiskt alltså. De uppskattar henne i alla fall. Hon De ja. fick den här, den här ja. utmärkelsen när hon, som du säger, var ambassadör i Sverige. Ja. Där har hon varit då, för nästan 20 år tidigare. Mm. Ja, jag vet inte det är konstigt. Ja, faktiskt. Och... Det, kommer, det kan ju tänkas att det kommer mer om det där. Kanske mm. ryssarna har något de vill ha sagt med fröken Jag <laughs> Ja, du, kanske, kanske alltså. Mm. Och, och Rysslands utrikesminister Lavrov höll ju samtal med mexikanska utrikesministern Alicia Barcena och Ibarra i februari 24. På G20-mötet. man, ja, det var tydligen viktigt det där. Rysk-mexikanska förhållanden och relationer. Mm. Ja, relationer. Ja. ja, det är mycket som hänger i luften kan man säga. Ja, och Latinamerika har ju eh, haft ganska så stora problem. Men jag vet att vi brukar tjata om att det finns alltid ja. företag, for, företagsgrupp då som... Ja. Jag har varit inne på det några gånger. Ja, flera gånger. Jag tror jag uttryckte det som att varenda jävla land ser ut som en filial till Investor. Ja, mm. ja. Ja. Faktiskt alltså. Och när det gäller det här med, ja vad ska man säga, Bolivia eller Sydafrika. Överhuvudtaget så är det ju rätt givet hur det här måste ha sett ut under är värdliga tider. värdliga Det finns ju liksom inga möjligheter att det har kunnat se ut på något annat vis. heller. Nej. Det hade liksom inte fungerat då. Nej, ungefär ja, så, faktiskt. Mm. Ja, konstigt, alltså. Och Bolivia är ju liksom inte något annorlunda. Det är kokabonen där. Mm. Och, och Ryssland tycker att man ska inte lägga sig i andra länders inre angelägenheter om de inte utgör ett hot mot det, det egna landet. Mm. Mm. Och då kan man ju vara tvungen att göra speciella. Militära operationer. Mm. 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 Ja, så kan det ju vara alltså. Ja, och, och Ryssland. Ja återförstärker alltså sitt support för det officiella utfallet av presidentvalet i republiken. Mm. Men bara det liksom att vi är inte är en republik, borde, drar inte det lite snålt alltså nu? Jo, det där med kungar det är ju mer och mer omodernt. Mm. Och drottningar också. Ja. Mm. Och, och Ja, Rysslands president, Vladimir Putin, skickar kondolenser till eh, ja, Kim Jong-Un över tragiska konsekvenserna av översvämningar i norr, eller nordvästra provinserna av landet. Och Ja det sägs ju att det är översvämningar där och vi mm. har fått se bilder på kalsongerna ut och gummiflotten och rädda folk. Ja det är ju lite märkligt det där. Strul med dammbyggena. Ja jag hörde att det forsade på bra i Trängslet i alla fall. Jag hörde också det. Kan det vara så att man upplever att det har varit rätt mycket strul med dammar under rätt lång tid? Ja, det kan man uppleva det som om man sätter sig in lite i dammhistorier och sånt. Men om man inte kan någonting av dammhistorier så. Men mm. någon som kan det kan nog uppleva det så. Mm, mm. Finns det något företag som brukar vara inblandade i dammbyggen som du känner till? Nej, jag känner inte till några som... nej, nej. Ja, men Det finns lite svenska intressen i det där, ja. Och det är samma gamla Jag vet inte Vad fan ska vi ens säga om det? Ja, faktiskt. Vi kan ju säga att de kanske missade och, och, att bygga in vissa saker som var till deras strategiska fördel. Mm. Ja, men det kan man säga. Ja. ja. Man vet ju inte. Vare ja. sig de missar det eller inte så lär de inte tala om det. Så, så, så. Och, och, och sen skickar presidenten också meddelanden och hälsningar till presidenten ja. i Vietnam där. Ja. Har det ens funnits någon kommunism på den här planeten hittills? Det kan man verkligen fråga sig. Mm. Men dela lite med kommunismen som nazismen. Fan, jag vet inte riktigt ens vad det är för något. Nah, mer, är en, mer än en mental mm. skapad för att dölja realpolitiska förutsättningar. Ja oh. oh. oh, det där är ju det är konstigt. Som det kom till en längre ner där som mm. ja, exkluderade. Det var Krona var det ja. Oh. Han kommer ju senare. Will Uranium One be flying? Ja. ja, det ser väl ut så. Det ser ut som att bli lite <laughs> samma Flygande Iran. <laughs> ja, precis. Det amerikanska ja. Iranet från Uranium One alltså, som såldes till ja, ett ryskt företag. Mm. Som sedan har sålt det där vidare till länder mm. som har Ja, kan de har centrifuger och såna här grejer. Mm. Två av dem är nat naturligtvis enkla att lista upp här. Ett är Nordkorea och ett annat är Iran. Mm. Så är det med hög sannolikhet. Mm. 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 Tänk om de skickar amerikanskt uran på Israel. Blir inte det pinsamt? Det kommer vi kommer ju se för jävla i så Det får vi hoppas de undviker. Ja, jag tror att det bekämpar de där och sen är det ju inget svårt att, att, så att säga, dissekera resten av den här farkosten som kommer drällande. Då då. Mm. Mm. Och signaturen på isotoperna där, den är ju ganska given då att hamna i USA. i fan blev det så liksom? Vem stod bakom det här? Hur kunde det bli så här? Uppenbarligen har USA medverkat. Vad säger Israel då? egentligen Eller Blir det liksom någon form av kontrovers i det här? Vad, väcker inte i frågan vad frågan? Vad fan har man använt i Israel? Har det varit någon jävla konfliktmotor här under hela sin existens? Den är inte ett dugg byggd på religion. Det tänker att det ska leda ända dit i tankebanorna för folk. Mm. Mm. Kanske det. Ja, någon kan, kan det, är, det är tvungen Hem, fan, om vi ska få ordning på det Ja men det är väl så va? Ja. ja, det där med naturresursflöden, det går före religion. Fan jag, att det ska vara så jävla svårt att fatta. Ja, faktiskt. Det blir inte mycket religion om du inte det. Är det. Nej. Nej. Det är ju det alltså. Faktiskt, det är konstigt. Ja. Det är inte konstigt. Och Hillary Clinton och Barack Obama vet ju garanterat någonting om det här med Uranium One. Oh. Mm. Och det verkar ju lite knivigt det där med presidentvalet och Kamala Harris och så vidare. Mm. Och det här handlar alltså om folkbildning nu alltså. Det gäller att visa Optik alltså. Mm. Så att folk förstår. Det går inte att säga. Optik. optik det går inte för att berätta. vaccinerade. Ja, precis. Så mm. är det. Och, och Ryssland sålde ju de här, det här uranet då till... Ja. <laughs> fan de <är> ja, <laughs> ja De, de tänkte redan då. Alltså. Man kan säga att Hillary ju de gick i fällan rätt hårt alltså, redan då. Det ser fan så ut. Och det är liksom inte så mycket att diskutera om egentligen. Det, det blev inte så där bara. Nej, nej, faktiskt, faktiskt inte. Och, och Ryssland uppmanar London att avstå från omotiverad och oproportionerlig användning av våld mot demonstranter och att säkerställa ett respekt för det brittiska folkets rätt till mötesfrihet. Ja, ja. Det, det är snyggt. Rysslands det det utrikesministerium. Nu... Ja. ja. Alltså nu, nu är det för världen att beskåda de här fina demokratierna och de behandlar sina befolkningar. Ja. Till skillnad från de här hemska diktaturerna. Då. Ja, precis. Och ja, den, den, den brittiska premiärministern lovade upprorsmakarna de som ställer till det här och eh, ja, de väl ja, de ångra, ja. Ja, ja, de ska få ångra sina handlingar. Ja, kallade massupploppen i landet för bråk och rapporterade Sky News. Och hans ord då alltså vad som är, är känt då Demonstranter försöker sätta eld på ett hotell där illegala invandrare hölls tillfälligt. Händelsen inträffade i staden Tamworth i Staffordshire. Eh, regeringen har gett ytterligare skydd för moskéer som kan attackeras mitt i anti-invandrar-oroligheterna i landet. Och stackars engelsmännen, de får ingen skydd, men muslimerna får alltså. Och, och då ökar naturligtvis temperaturen ännu mer. Chefen för det brittiska inrikeskontoret Yvette Cooper sa att polisen har rätt att vidta hårdast möjliga åtgärder mot demonstranterna. Det ryska utrikesministeriet uppmanade London att avstå från omotiverad och oproportionerlig användning av våld mot demonstranter. Ja, som sagt, vad ska man säga? Jag kommer, jag kommer tänka på när Putin står inte hos Reinfeldt. Ja. Det är någon reporter som frågar, jag får ställa några frågor. Nej, säger Reinfeldt. Ja, Vilken fin demokrati, säger Putin. Ja. <laughs> Fy vad löjligt ja, det är alltså. och, och spårar det ur då i, i, i Storbritannien här så kanske det behövs förvaltningsassistans tycker Peter. Och, och det kan vi hålla med om. Det, det är inte omöjligt alltså. Det är det verkligen mm. Man skulle kunna säga att eh, i det här läget så är det inte någon stor fördel att ha en monarki. Nej. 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 Och inte ha någon konstitution och maktdelningsprincip. Det gör ingenting, med. Det <laughs> gör det faktiskt inte. Nej, det gör jag faktiskt Nej. inte det. Om folk inte begriper det själva, Men då får de få lite assistans till de begriper det. Mm. Mm. Eller kommer med någonting som kan tänkas fungera bättre. då. Ja, men varsågod. Ja, visst, absolut. Mm. Mali byter bryter de diplomatiska förbindelserna med Ukraina på grund av Kievs stöd till internationell terrorism. Detta tillkännagavs på nationell tv av den republikanska regeringens pressekreterare Abdulaye Maiga Tidigare fördömde Burkina Faso agerandet av den ukrainska ambassaden i Dakar, som enligt myndigheterna i landet offentligt stödde rebellerna som attackerade regeringstrupperna i Mali och utvärderade detta steg som en handling av glorifierande terror. Ja, jag vet inte. Kryper det fram någonting här vad man håller på med från västvärldens sida? Det där som Gunnar Hökmark så varmt försvarar. Det börjar nästan bli tydligt va? Ja, ja, ja. Och dessutom ser jag såg på Russia Today i, ja, i år eller förrgår. De har en lång artikel om när det här mötet i Berlin när de styckar upp Afrika och ja. kolonialismen och mm. De de beskriver historien på ett annat sätt. Ja. Och det, det är på ingång helt enkelt. Och folk måste ja, lära sig det här, bli medvetna om det. Här. Ja, så är det ju. Ja. Men, men nu kör de ju all från andra hållet och påstår att Ryssland i mm. stort sett inte är med i andra världskriget. <laughs> det är ju fan ett sinnessjukt. Vad sa du? Att... Det de, de är precis som den officiella historien nu från västvärlden. Det går ut på att ryssarna var stort sett nej, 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 nej. Men det är helt bisarrt den här historierevisionen som pågår mitt framför våra ögon. Jaha, mm. nu har de fått nya raketmotorer i alla fall för ballistiska missiler i Nordkorea. Mm. Vi antar att prestandan är bättre än de gamla. Det kan vi nog anta. Räckvidden är förmodligen utökad. Kanske hela vägen till USA. Så. Ja, vem vet? Alltså. Vem vet? Ja, inte jag. Ja. De, är ju, de har väl hemma... Nordkorea kan väl också ha hemma i, på Kuba? Det är ju också kommunistiskt. Ja, visst. Även om de, även om de har amerikanska flottbaser där. Eller, jo, jo, baser, men det är ja, men just mm. den biten. Resten är kommunistiskt. Ja. Sermonin hölls i Pyongyang och Kim Jong-Un kallade den nya utrustningen för, en, för ett nyckeloffensivt vapen för militära rapporter Ligger det lite i linje med vad vi har diskuterat dit? Det här, tycker du? kan jag nog tycka. Ja, vem skulle de annars gå mot då? <laughs> Aliens. Ja, det ska väl vara Sverige då möjligen. Men, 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 det är lite väl tidigt för det ännu. Mm, jag tror det. Mm. Mm. Ja. Men det kommer nog. Ja, nyckeloffensivt ja. Jaha. Och, och, det handlar om operativt taktiska missilsystem. Eh, Vassong-Po, eh, 11RA i den västerländska klassificeringen, kallas Vassong-11D. Tidigare tillkännagav Nordkoreas utrikesminister en ökning av kärnkraftskapaciteten för att öka graden av beredskap för krig. De, Notera också att USAs politik på den koreanska halv och i världen leder till en kärnvapenkris. Vi kan väl säga så här att inte den djupa staten ha, skulle ha funnits i Nordkorea. De skapade Nordkorea. Ja, ja. Och, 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 men de, var... finns, de fanns där aldrig. <laughs> Men, Men visserligen var de skyd skyddsmakt åt hans andra länder. Så där. Men, jo, då, jo ja. då. Typ allihop. Mm, ja. Jättetjusigt, alltså. Mm. <laughs> Ja, det är något. Ja, och, det är något. Och, och så är Amiral Kirby som jag är alltmer övertygad om inte eh, tror ett dugg på det han säger faktiskt. <laughs> <laughs> och, och jag, jag, jag tycker, tycker hans minspel i det här klippet är lite speciellt. Det här med ögonen just när han liksom spänner i det här ska du tro på det här ska du tro på. Okay. Ja, jag har faktiskt inte tittat på klippet. Ja, det är fan lite roligt alltså. Yes. Och, eh, Ja, vita huskoordinator då, Kirby, han skrämmer amerikanerna ja, med resor till Ryssland. Och vi, Man talar ju om då att man inte ska åka till Ryssland ja. då, och vi har infört sanktioner och ja, användning av den här Lev, Lev, Levinson Act eh, bidrar till att, eh, ja, vi ska inte ha med Ryssland att göra helt enkelt. Det är, det är väl själva kontentan och det han säger. Och, mm. eh, ja, vi, de, eh, ja, man försöker förtydliga då riskerna med att ha med ryska saker att göra. Va? Man ska inte ha någon kontakt med Ryssland överhuvudtaget. Det är liksom sensmoralen i det här och då undrar i av ordning va, va, varför då? Det kan ju vem som helst, om, om det är så jävla tokigt och farligt så borde väl folk på något vis eh, få fatta eller besluta sig om det själva. Alltså, eller... det kan man ju tycka. Men det, verkar, liksom, det här verkar ligga närmare det här med att liksom isolera bort den amerikanska befolkningen på något vis. Och få dem att bli lite hökmarkiska. Tycker du inte lite så? Ja, ja jag det, tycker det. det. Ja, och han tänker fan inte be om ursäkt för att ha lockat hem folk alltså. Och... De, de vill säkert leva hemma då eller ruttna i ryska fängelser för brott de inte har begått. Alltså det, det är inget man behöver be om ursäkt för. Och, och ja, det är klart att... du... Ja, tror han på vad han säger? Nej. Det tror han, li, han lika mycket som Högmark på vad han säger? Jag håller det för troligt att Hökmark <laughs> skulle tro på sig själv faktiskt. Ja alltså men allvarligt talat, ja, vi... nej jag vet inte heller men... Mm. Ja, det är konstigt i alla fall. Det kallar man här. Och, och så... sen är ju också, mm. ja, men, ja, alltså, det är de, de oskyldiga där borta. Ja. De kommer ju längre ner i flödet. De har ju för fan ja. film på så satt sätter dit dem. Och... Ja, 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 ja. Alltså, Inspelade lite... telefonsamtal och, och lite ja. Däremot så är en av de ryssarna som fick åka hem. Ja. Han, stod ju, ja, han satt ju för att ha tagit livet av en tjetjenier nere i ja, det var i mm. Slovakien. Och, mm. och det ska man ju veta, han dömdes på bland annat material ifrån media. Ja. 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 Det var ju rätt säkert och fint säkert. Han sa, jag, nu har jag inte satt mig in i det där, men ja. Och ta dem att sitta oskyldig. Ja. Nej, det blir ju lite sådär. Vilket han kanske inte var. Han kan kanske ha tagit livet av det här tjetjenierna. Det vet ju fan inte jag. Alltså. Nej. Det fanns infiltration från den djupa staten i Tjetjenien också. Helt säkert. Så är det helt säkert. Ja, på Ramsam Kadyros fars dagar. Det är alldeles säkert. Mm. Och som sagt, det kollapsande japanska Nikkei-indexet eh, överstiger 13 procent. Alltså kollapsen där. Det men men det här är ju liksom rena äh, jävla tramset. Alltså. Och fattar man någon monetärmekanik överhuvudtaget så förstår man att den här finansiella tillgångsprisinflationen som börsvärdestegringen egentligen borde kallas... Mm. Ja, det, det är bara en konsekvens av att det kommer till ännu mera skulder som försvinner in i den finansiella sektorn. Mm. Till slut blir det en mystisk papperlapp. en tulpan, kanske till och med. Så kan man säga. En till tulpan? Ja, till exempel. Ja, ja. Eller en lök, stor som en pumpa. Ja, för all del. För all del. Då? Ja. ja. Och, och 13 i Japan och 4 i Sverige, så det är otur i världen. Och, och Man kan ju säga så här, hur... hur eh, om man manipulerar marknadsplatsen, då? I, I samråd och kombination med centralbanken som styr all, alla banker i landet. Och, och, styr då. Mm. Mm. Och, och som i sin tur då styrs av bankregleringarna, Baselreglerna. Mm. Alltså, det är ett rätt intrikat system på det viset, alltså, även om det är fruktansvärt banalt. Det är lite grann som det att skälen finns bara nu. Alltså. Och, och, det, det är verkligen obegripligt för många och det här är också obegripligt för många, fast det är, är, är ännu mer dumt och självklart. Alltså. Och otur, otur. Ja, det kan man fan säga. Och på tal om det här. ja, Paul Vellan då. Ja, en amerikan då. Ja, och sen bedömt för spioneri där i Moskva. Mm, mm, ja. Mm. Mm. ja, de har... De har papper och film på saker och ting. Ja. Man, man, man skulle nästan kunna säga att det där ser förberett ut alltså. <laughs> ja, faktiskt. Men det som inte ser förberedd ut är hel... ah, den där skidan. <laughs> ja. <laughs> Men någon och bland blir någon nollen då naturligtvis. Ja. Ja, det där är konstigt. Mm. Ja. Ja. Men sen skriver ju Ove här också det där fångutbytet. Jag undrar om det kom före eller efter att man var helt säker på att dessa kommer att överleva i USA för att kunna vittna eller säga någonting längre fram. Ja men det är, är nog efter alltså. Mm. Mm. Det måste ju finnas en brytpunkt i det här. Och, och samtidigt måste the show must go on då eller? Så, mm. så nej, det är nog liksom rätt lagom i tiden. På så vis, för det blir, har ju blivit ett rätt så seriöst chatter om det där helt enkelt. den mm. ja. ryska känna gå jakten på amerikanska F16, inte bara priset, alltså man får 15 000 rubel, var det 15 miljoner rubel? Jag kommer inte ihåg. Det var ja. ett gäng miljoner rubel. Ja. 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 Och, ja, och nu har den här F16 kommit till Ukraina då. Mm. Mm. Och, och, ja, men det blir ju spännande att se. <laughs> ska, vi, ska vi sätta ett litet val på vilken dag ungefär den första ryker? <laughs> ja. ja. Ja, finns det legosoldater i Ukraina? Mm. Ja men det gör ja. det ju. Ja. Det har funnits i alla fall. Det finns några kvar. Men många ja. har gått åt också. Ja, det har de nog gjort. Alltså. Och en underjordisk bunker har förberetts för Benjamin Netanyahu och andra israeliska tjänstemän i Jerusalems kullar i händelse av iransk attack. Verkar inte det liksom konstigt? Svenskt? Ja, ja. Om fienden kommer från luften Den, till, till oss, så oss, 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 så, så, så kan så de ej slåss. slåss. Ja, precis. <laughs> Och hjälper Hjälp det, det så får vi sjunga, sjunga förstås. <laughs> att nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Ja, denna bunker är även känd som National Command Center. Byggdes för nästan 20 år sedan. Den användes inte under det pågående kriget med Hamas och den massiva iranska missilattacken i april. Bunkern rym rymmer hundratals tjänstemän och låter dem stanna under långa perioder under kriget. Det är kopplat till försvarsministeriets högkvarter i Tel Aviv och har kommando och kontrollkapacitet. Enligt media kan Irans och Hizbollahs attack mot Israel börja idag. Då. Ja, vi får väl se helt enkelt. Ja, vi får göra det. En nackdel mm. men sånt där är ju liksom att men du, nu vet ju Iran var de är. Alltså. Ja, det är jätteöverraskande. Helt det är nämligen. ju lite dumt. Mm. <laughs> kan det kan ju vara. Ja, ja. Ja. Det är som det Och en ny sån här... Uh, Gershovits försöker dölja bevisen. Han släppte in till sån här. Ja. Evan Gershovits. Ja. Ja, det var ju en annan spion. Ja. Det, var, det var den här journalisten. Och de mm. har ju även släppt då ett... Ja. Ett, ja, ett inspelat telefonsamtal där han öppet diskuterar hemligstämplade ryska militärdokument. Mm. Med en rysk källa ja. som vi inte känner till ännu. Men jag tror Nej. ryssarna vet vem det är. <laughs> det tror jag fan Ja, det kan vara så. Ja, ja. Man... ja. Alltså, ja jag vet. Och som sagt, älgarna demonstrerar nu i långa rader alltså när vi, svenskarna ska börja leta mat i skogen. Vi börjar käka rötter, ser du. Mm, faktiskt. Ja. Och stora ja. pinnar som vi kan slå ihjäl vildsvin med och äta upp dem. Ja, faktiskt. Lycka till. Mm. Och eh, Venezuelas Niklas Maduro säger att han är klar för att garantera olja och gasutvinning till Brics-länder. Mm. Ja. Jag hör jublet från Arsenalsgatan denna hit. <gör> Hökmark vet inte till sig av glädje. <gör> nej det är därför han skriver den här artikeln. Mm. Ja. Ja nej, vad, vad ska man säga? Det ser ut att rulla lite luta. Ja, ja det verkar ju precis som det här. Valexponeringen i Venezuela blir ju liksom en karbonkopia på något ja, ja. vis. På Donald Trumps historia där. Ja och nu står ju då jänkarna och kräver transparens i det venezueliska valet och har ingen där hemma själva. Mm. Men hur fanns det ut det här? Eller? Oplanerat. Ja, väldigt. Ja <laughs> jävligt så. Och sen, ja. och sen ska vi inte glömma heller att Maduro och han utmanade ju Elon Musk där på en knivnäppsfajt. <laughs> mm. <Och> Elon Musk, <laughs> han tog ju upp det men <clears throat> Madura han säger då att det, det är Musk här, han är ärkefienden, för han vill ju mm. helt enkelt ta över då, ja, kommunikationsinfrastrukturen. Mm. Ja. Mm. Men ingen av dem, vare sig han eller, eller, vare sig Musk eller Maduro, verkar ha talat, hört talas om som Eriksson. Nej, men det är konstigt. Nej, nej. Ja, det är jättekonstigt. Mm. Uppenbarligen förstår de ju, att eller tycker då, att den här informationsstrukturen är ganska, ganska viktig. Då. Ja, men, nej, ingen, ingen. det är väl Musk minst. Det kan kanske beror på att inte Eriksson är så viktiga. Det skulle kunna bero på det. Visserligen sa han då, Pompis, där att Ja oh, det var ett nationellt säkerhetsintresse. Det sa han ju och visserligen sa ju vi Världsbanken redan 1972 då att telekominfrastrukturen <laughs> var att jämföra med det centrala nervsystemet för människokroppen. Ja. Oh. Men igen. Var det ett land det alltså. Det, det är Eriksson, det är det sammanhanget. Nej, ah, nej precis. Det alltså. finns ju ingen annan. På mm. mm. talar om det förresten, men fan och det? Jo men det var ju han, han som gjort den där Wallenberg-låten vet du. Ah. Han du frågat Grock uh -huh. om Eriksons betydelse för Ja, det militärindustriella militära, militära komplexet. Uh -huh. Och man kan väl sammanfatta det med att Grock tyckte att ja, det är lite som, alltså Utan Eriksson så är det som att baka en kaka utan mjöl. Du har, du har liksom äggen och sockret kvar. Va? Med andra ord du har en omelett med, diabetes... Varning på, ja. Men det är fortfarande ingen karta. Ja, mm. sagt, vi behöver inte alls dra växlar på det. Nej, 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 nej. Och Iran har ju inte haft med de här bolagen att göra överhuvudtaget. Det var väl, det var väl några slags restriktioner eller sanktioner också. Ja. I, i, jag tror Donald Trump tog upp det där. Va? i något tal där, i 2016. Neha. Ja, ja, neha. Precis, ja. Men det, då var han inte president så det räknas inte. Räknas. Nej, nej precis. Och, och nu har Iran sagt till arabiska diplomater att de bryr sig faktiskt inte om om responsen mot Israel då eh, triggar igång ett fullskaligt krig. alltså Det bryr man sig nej. inte om. Nej, det man Man mm. till och med Vårskod andra arabstater att lägger ner i ris så skjuter vi på dem också. ja men men. Vad konstigt är det. Man, ska, man skulle nog kunna sammanfatta det som Ove Norberg gör här. Alltså, hur många krig klarar Israel av att föra samtidigt? Ja, det kan man ju skoja om sådär. Men... men, eh... ja, men så är det. Ja. Och det gäller USA också. Ju. Det är man... som du sa här sist. Tänjer ut. Ja, ja. Ja, ja, o alltså. Det är klart att i, mm. Israel och Europa staten kan föra krig på hur många fronter som helst alltså. mm. Det kan ju till och med vara så att det visar sig att vilka som ska få betala för det ska vi andra få betala för då. Eller vi och vi, men ja. Mm. ja det, det är nog så att det är rätt många med i det här spelet som är eh, mer förberedda än man tror på utvecklingen. Det får, ja, det får vi verkligen hoppas. Ja. Mm. Översvämning, i södra länk. Översvämning i Södra länken. Där. Det, det där är ju lite konstigt kan jag tycka. Faktiskt. Det, det tycker jag är märkligt. Watch ja, off. vad fan har ja. de inte dränerat tillräckligt? Eller byggt dräneringskanaler? Ja. Jag, det är mm. någonting som man först tänker på alltså. Det, det är det första man ja. tänker på. Alltså. Det mm. håller jag med dig om alltså. Hur kommer det sig att man gör? Det är nästan som man undrar alltså. Hur är det med alla dessa tunnlar vi inte känner till? Då? Ja jag vet inte, det översvämning i dem också då eller? Ja det är ju det. Det vet vi ju inte för vi vet ju inte ens alltså att de finns. Nej. Fast vi vet att de finns. Mm. Jag är lite lustigt det med. Ja men sådär alltså. Jättekonstigt alltså. Mm. Verkligen konstigt alltså. Det här måste vara svårt att få ihop dagvattensystemet mitt i allt som händer. Ja. Men det där är lite konstigt alltså. Jag tror det blir mer av det där då. Det är inte alls möjligt. Det har varit Det känns som att den här... Den är ju, den är, den är, den är en kraft. Också. Det är en formidabel kraft verkligen. Ja, fyska, fyska. Mm. Och Paypal maffian sluter upp bakom Trump. Ja, det skulle jag väl inte säga att, att de gör. Det har de gjort från början helt enkelt. Man kan säga att ja. Paypal maffian med, med Peter Thiel och, och så vidare här. Mm. ja Tech-miljardärer alltså. Finns på Nasdaq ofta, inte sällan. Mm. Uh. Alltså ska man mm. göra det här spelet i taget så bör man ju kontrollera Nasdaq. Är e Skada ute om du vill ha en chans att gå i det med dina idéer? Nej, mm. det, det, det är ska... ju lite så. va. Och, och så vitt jag förstår saken så var ju Palantir var ju i så säga, någon form av projekteringslinda eller så där, i början på 90-talet. Ja. Mm. Vet det jag, vet, vet jag själv. Ja, jag vet att du vet det, och jag vet inte tack vare att du vet det. <laughs> ja. det där är lite konstigt. Alltså. Det här är ju gammalt. <laughs> ja, det är Precis ja. ja, ja, ja. som Thiel är ju ett gammalt namn också. Ja, ja. ja. inte minst, alltså. Och, och han blev ju bankdirektör där, Ernst Thiel. Mm. Rikast i Sverige, Tage stort sett. Ja, kollega med Wallenberg som blev ännu ja. rikare. och och satt ju så fattigare. fyra kronor på slutet. Liksom. Ja, inte fyra, men tre-fyra tusen spänn. Ja, lite mindre än Wallenberg i alla fall lite mindre än man han mm. hade haft innan. i ja, ja. så som sagt Han satt ute och bodde borde inte på en parkbänk det sista, det gjorde han ute inte. Mm. Det var inte som det var. Mm. Ja. Ja. Och jag vet inte mer vad man ska säga. Det är, det är, det är ju som, det är som Niklas sa när det gäller Paypal-maffian. Då har du ju han som blev... Eh, ambassadör i Sverige. Ambassadör i det här landet ja. Mm. Det, tror och det, är inte, det är inte så att han, ja. var, han, han var inte här och riggade för att det här ska fungera Nej. under en amerikansk förvaltningsassistans. Det var han inte. Nej, det var han inte. Nej. Det var det enda han inte gjorde när han var ja. här. <laughs> Allt annat gjorde han. Ja men precis. Jaha mm. och Iran har alltså driftsatt det här telekrigföringssystemet. Alltså ett störsystem. Mm. Mm. På... Jo, de har ju fått massa leveranser från, från ja. Ryssland. Ja. Massa plan som är kända för att föra militära mm. medel. Och ja. ja. Och det tror fan om de nu får sådana system så tror fan de sätter ut dem och tänker använda dem. De har nog inte mm. tänkt att ha dem på lagret. Liksom. Det tror jag inte. Nej. Ja. Faktiskt. Och... Äh... Ja, danska Wien och han, han är lite gnällig tycker jag. Så. Ja, känslig började. Ja, tre veckor sedan då och, och det är tre skyttar. Det är man helt borde klara med nu och, och ja, och nästan en död president Trump och död, en död supporter och skad, flera skadade. och man har ju massa, massa, massa information som gör att hela den offentliga historien står på huvudet. Den här stackars Patsy hade väl ingen aning? Troligtvis inte. Va? Ja. En fa den falska syndabocken alltså. Mm. Ja, han hade liksom inte susning. Och, och nu läcker det liksom inifrån. På det. det visar sig ju då att det är CIA, och det är FBI, och det är DOJ och det är Secret Service. och Det är just det där gänget som man ställer sig frågan nu i allmänhet. Vad ska vi med dem där till? Alltså? Uh -huh. uh. Tänk att... Vet, och vi, vet ni vad? Om vi bara väntar några veckor ska ni få se att det blir ännu värre. Ännu mer tydligt. Och ännu mer absurt att folk fortfarande håller kvar i hörnflaggan istället för att komma in i matchen. Mm. Jag önskar jag kunde säga mota men nej det tänker jag inte göra alls. Det är bli så. Det måste till helt enkelt. Ja. Det är... Ja eftersom det här som mm. är nu uppenbarligen inte räcker. Nej precis. Och det är ju ganska rejält ändå mm. alltså. Det... Mm. Men det är ju inte, inte så att det inte går att eskalera och göra ännu tydligare. Om det behövs så blir det ju så. Det måste bli så. Ja. Tyvärr. Ja, det här är och inga svar från offentligheten då, eller offentliga svar nu. Aha. Och, och, och inga ans eller som ansvarsutkrävning, eller krav på ansvarstagande. Eller. Och vad är det som händer? Kanske det är så att det ska bli tydligt att det här jävla gangstergänget det går liksom inte att ha att göra med. Kanske det. Är. Det kanske är ruttet här men om man nu tänker sig att det här i en eller annan mån i alla fall emanerar ifrån gamla fina skökans Svea. Mm. Ja. Och hennes livmoder. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Europa är ju lite äldre. Rötan sitter djupare. Ja, faktiskt. det. Faktiskt. Och annan annars, med det här mordförsöket mot Trump då. Det kommer ju garanterat leda till 63 också. Ja, dessutom. Så Kuba-krisen kommer vi få se ett, en upprullning för. Vem det är som skjuter det här ja, och, och ska liksom, eller exekvera det här eh, skärventet då. Ja, mm. det kan vi ju låta vara osagt än så länge. Men sannolikheten att det innehåller amerikanskt uran får vi nog se som ganska Ja, samma of Ja, visst. Ja. Sannolikheten beräknas vara hög i det fallet. Mm, mm. Ja, och här hemma kommer vi ju garanterat ha det här jävla trasslet med kungahuset. Det kommer liksom komma som en våt filt också. Och, och, och det duger alltså inte det här som vi har haft. Och de här 40 som tycker det är så fantastiskt med det där. alltså. Och det är så bra. Men vänta Hon här nu. har ju så fina hattar. Ja, ja men vad, vad är det bra för då? Jo, det är bra för våra affärer. Ja Men vänta här nu. Våra mm. affärer? Vad är det för några affärer du pratar om nu? då? Är det de där stora bolagen igen? Är det inte de enskilt kontrollerade? De betalar ju ingen jag skatt här i Sverige att tala om. <laughs> inte ens det. Så vad då? Liksom? Så vi ska ge dem glitter och glamour och trovärdighet. Och vem är det de försöker lura egentligen? Ja, det är befolkningen I grund och är så ja, men I grund och botten så är det ändå befolkningen som ska gå på det här. Jo, jo. Det är så seriöst, liksom. Ers eh, majonnäs liksom. Det är naturligtvis ett skådespel för att dölja, då, som vanligt, mm, realpolitik. Mm, mm. Precis som det politiska. Det är men det är lite märkligt för det är ju det politiska etablissemanget som ersätter kungamakt och Så Jag fattar egentligen inte hur fan de ens kunnat överleva varför de är kvar. så. Nej. Det var bra med två kulisser kanske? Ju fler desto bättre. Ja naturligtvis. Mm. Och, så, och sen så... jag kan förstå att vad fan du får ju hålla fram lite folk med fina kläder och fina smycken. Så... Mm, Folk mm, förstår mm. vad det är de ska jaga efter. Mm, men, är det precis. Mm. Mm. Exakt så. Ja. Och jag dem då Edvard den åttonde där. Mm. Ja. De flotta smokingjackslarna. Det behöver man ju tänka på. Det där. Ja. En, han, han en, i den de tyska delen av släkten. Ja, en Hollywood-hoppa fick han också. Mm. Han fick ju det, vet du, mm. tänka sig. Ja, det, det, det här tänker inte folk på riktigt sådär men i den djupa staten finns det ju liksom ingen lojalitet på det. Det bygger ju på eh, hållhakar. Har mål, bara en. Ah, ja, så. Ja, så har man inga hållhakar då eh, blir det fritt fram då att bli utkonkurrerad. Man måste ha hållhakar. Det är liksom, ja. Patologiskt viktigt alltså. Mm. Ja, det går inte utan. Ja och Svantesson, ja hon, hon... Storkrig kan drabba svensk ekonomi, har du hört på många Nej, hon är alltså. ett geni. Ja men jag tycker det alltså. Vad säger hon alltså? Hur mm. mm. hon kommer fram till det här? Ja, jag Omvälvande. Vet det. Ja men det är ju konstigt ju hur man kan komma på en sån grej alltså. Ja, ja men det är inte hon som säger, anser det skriver hon. Aha. Ja det är klart, då, då är det lugnt. Då. Ja. ja. Och det, det kan bli, någon svensk, det behöver alltså inte bli. Ja. Utan det, det kan bli ett stort krig i världen och Sveriges ekonomi mm. kommer kanske till och med att blomstra bara, man vet ju Nej. Vi har ju ändå en viss vapen, mm -mm. eller förlåt mig, ursäkta mig, Försvarsindustrin. Med mig. Ja. Och Maria Sakarov frågan om Youtubes drag att blockera kanaler som drivs av ryska skapare. Mm. Jag vet inte. Det kanske är så att det internationella samfundet ska lägga sig i det där också. Jag vill att det är väl inte helt omöjligt. Ja. Mm. Praktiskt. Praktiskt. Ja. Och folk borde kanske lära sig att censur är censur är censur. Mm. Mm. Det är alltid... <laughs> censur är censur är censur, alltså, ja. oavsett det är som... Så... Mm. Ja... Jag vet inte. Och dessutom, om, om, om nu din regering censurerar Rysslands media till exempel. Så mm. du tillgör, säger då inte din regering till det här, att du är så jävla lätt påverkad och dum så vi vågar inte utsätta dig för deras propaganda? Vad säger då. Mm. Ah. Ja men vad, vad fint Anna. Ja faktiskt alltså. Mm. Vilket förtroende. Mm. Och Donald Trump vill diskutera den debattera Harris då den fjärde men, men jag vet inte hur, hur det där ligger längre. Alltså, det är ju... Nej, nej det är ingen som vet. Det går fram och tillbaka. Så vi får se. Ja. Jag vet inte. Var fan, var, varför skulle det bli en debatt mellan dem? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Alltså. Det är väl ingen som tror på det... allvar att Kamala kommer... Eh, ja. Den 5 november 2024 kommer hon vara kvar i det här. Nej, det tror jag inte någon tror på. Det tror inte jag. Men... Ja. Delade, delade det är möjligtvis därför de skulle ha en debatt. då. För att alla sen skulle skrika mm. rätt upp ut och ner. Bara mm. Bort med henne, för fan! Sätt in vad som helst. Hillary, whatever. Det. Mm. <laughs> det, mm. det skulle vara det, men, ja. och Kamal Nej, man Och Kamala är ju liksom inte på bollen alls. Eller så är hon jävligt mycket på bollen, men vi vet ju inte vilken roll hon spelar, eller om hon spelar. Det, det är ju svårt att säga, alltså. Så är det. Så är det. Men samtidigt med det är sagt, så jag menar en sån viktig position den har man nog, man sätter den inte totalt jävla ditt. nej det där, det Nej, inte. det är ju det liksom. Man kan ju inte, chansa, ja. man kan ju inte i planeringsskedet ja. chansa på att det ska lösa sig. Nej, det, det ger sig. <laughs> ja, mm, <laughs> man brukar ju, brukar, ja. Göra, brukar ju göra det liksom. Men, ja, ja jo då. Men ofta, påfallande ofta då så ger det sig på sätt man inte uppskattar. Mm. Så är det det Ja, Och kineserna har tillverkat en drönare som ser ut som någon slags jävla duva. Liksom. Ja, en ja. pippi ja. ja, det måste man ju säga. Och Argentina har ju problem med sitt guld. Det kördes tydligen ut ur landet och bort till London. det Mm. mm. Och anledningen därtill är tydligen att man tjänar mer pengar på att på och det det hemma. Fråga mig inte hur det går till. Alltså, men det, det var en av anledningarna. Officiell ja, anledning. Ja. Ja, ja. ja det, det går inte att belåna guldet heller förstås. Det är omöjligt. Nej, du måste, ja. om du ska göra det så måste du lägga mm. Eller Inte hemma i alla det är det egna kassavalvet. Ja, det, det är så jävla tydligt. Men sen är det väl, vad fan, det där med guld alltså. Jag har... ja, ja, men det måste ju alltså som vi har sagt hela tiden. Det blir ju någon form av övergångsperiod. Sen blir det ju valuta i alla fall då. Mm. Under öppna transparenta former. Och då har ju vi sagt då för länge sedan att det kommer inte folk acceptera det här med att alla kan ha insyn i vad de håller på med. Men det kommer att bli så ändå förr eller senare, antingen om man vill mm. eller inte. Och drar man ännu längre så kommer till och med allmänt betalningsmedel att försvinna troligtvis. Det misstänker jag, men nu är vi jävligt långt fram Vad Vadå, -va kommer allmänt betalningsmedel? Eller vad då? Ja, det kommer försvinna. Mm, ja, det undrar jag, om ett allmänt betalningsmedel? Om det är Ja, det, det misstänker jag det jag att... Ja, alltså du alltså, behöver så... ju inte det, är... du kan, det. Det går väl med clearing antar jag. Alltså... Det, det kommer att, det går... att vara sånt det, om du drar dig till det långt. Faktiskt. Vi, får se. Vi, lär, vi lär inte få se för det, det är långt. Det lär vi inte få i alla fall. Mm. Men vi lär få se övergången här. Ja, det lär vi få se. Mm. Mm. Och vi kommer se förbättringarna också. Ja, ja, absolut. Det är liksom ingen snack. Mm. Mm. Men innan det så ska vi gå ut och leda i skogen lite Ja. Precis alltså. I det här landet. Ja. Och ja, ryssarna verkar inte... De framhärdar ju det att de, Ryssland intervenerar inte i eh, andra länders eh, inre angelägenheter. Mm. mm. De håller hårt på det, så här, då. Mm. Ja, det är ju helt säkert i alla fall att det kommer mycket. Mycket ja, sån, ja vad ska vi säga, forceflag skit nu. Drällande. Det kan vara så ja. Det kan mm. ja, De kan inte ha så mycket luft kvar den djupa staten nämligen. Det går inte. Nej. Det går inte. Jag kan inte ens ha så mycket luft kvar att jag kan skjuta bort en bit av öra på Trump. Det... mm, mm. Och om huruvida den djupa staten existerar eller inte måste man ha börjat tänka på nu vid det här. Ja. ja, och har man kommit fram till att svaret är nej då får man fortsätta tänka helt enkelt. Ja, jag vet inte, är en krona där alltså? Det, det där är ännu sämre än mark tror jag. Ja, alltså jag blev så upprörd. Hö hökmark menar jag. Hökmark. Ja, hökmark, ja, ja jag blev så upprörd så jag, upprör, jag, jag orkade inte ens. Mm. Alltså. Jag läste första meningen och sen då, då jag var jag av så... Republikanerna är numera ett exkluderande parti som är en oinskränkt ledare som bärs fram av extremister och anpassliga maktpositivister. Och vilket parti är inte exkluderande? Är inte det själva poängen med ett parti? En part, en, part, ja. en part är exkluderande av andra helt enkelt. Annars finns det bara en enda. Mm. Ja. Alltså bara den meningen där fick mig att bara nej, jag läser mm. inte det här. Men... Och jag hade i bakhuvudet också att eh, du kommer ändå läsa den. <laughs> ja, men jag, jag tänkte då i, i det här, för det här är samma anda då som Hökmark. Eh, hökmark ja. ja. Och, och fast det här gäller ju det politiska systemet då, och hur illa det är i USA då. Mm. Och, och ja, vad ska det bli av allting? Och eh, det, det är ju jättekonstigt alltså. Grundlagsfäderna som skapade världens första konstitutionella demokrati eh, hade läst in sig på de stora upplysningsfilosoferna som Locke, Hobbes, Hume och Montesquieu. Ja, under Men vänta några... nu, en konstitutionell republik eller vad? Ja. Men inte ens det var han rädd ju. Nej. Mm. Nej. Och, och, och liksom... Han försöker då ge sig på maktdelningsprincipen på det sättet. Det här är ju liksom Om Hökmark verkar imbecill så... så <laughs> ja jag vet inte, krona Det är en krona gör inte mycket sämre ifrån så här. Nej, nej, nej... nej. <laughs> nej, nej. Ja, nej. Ja. ja, lite tragiskt på många sätt att se naturligtvis. Ja, men det, det är ju också, var med, fan de här snubbarna har ju varit med länge. Frågan är väl om mm. de har fått erbjudanden här för ett tag sedan som man kan säga nej till. Det lär de är så ja. här jävla meck. Det är svårt ja, att tro. Ja. Det är jävligt svårt att tro. Och jag vet inte vad Erik Krona egentligen... Ja, jag är ju re... Vi har ju läst många, många, många sådana här mm. av honom och ja, det är ju lekstuga liksom. Det är intellektuellt tvärdött alltså. Ja det är fan inte imponerande. Men det, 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 krävs, det, det krävs nästan att man kan Nej, ingenting, ingenting om någonting. Om ja men ska... lite så. Ja, det krävs nästan att man är svensk för man ska ha och att läsa det där. Ja faktiskt alltså. Mm. Ja. Republikanerna förespråkar alltså ökad politisering och försöker undergräva maktdelningen. Ett svar på det amerikanska samhällets som bara kommer att förstärka den. Det bådar inte gott. De populistiska kraven på institutionella förändringar för att försöka skapa en radikal konservativ hegemoni går på tvärs med den amerikanska traditionen att slå vakt om den konstitutionellt baserade samhällsordningen. Det är ett försök att skapa ett styre av extrema politiska aktivister, ett samhälle för fåtalet fundamentalister och istället för ett rimligt samhälle för de flesta så var visionärer i Philadelphia för 237 år sedan. Ja man kan väl säga det här systemet då som gör allt färre allt rikare på allt fler människors bekostnad. Skulle man kunna misstänka ha en del i det här på något vis men då är det ju inte riktigt som Eren krona får till det här alltså. Det, det blir ju lite tokigt. Nej, i, ja har man inte monetärmekaniken i bokfickan så hamnar man ju lätt lite snett. Det är ungefär som att försöka få sig på omvärldsutvecklingen utan att ha du pass med ekvationen. Det, ja. det blir fan inte... Mm. Det blir skevt. Ja, eller alla militärstrategerna i Sverige som har missat det här med pengarna. Det är jättekonstigt. Och även om 15 procent är... av det moderna kriget består av ekonomi så är det ingen militärstrateg som tror någonting om ja, att skuldmättnad skulle kunna innebära ett problem i de här sammanhangen. Vilken tur det att det ramlar ihop med börskrascher, valfusk i USA, eh, ja, Skärvens av enorm magnitud. Ja, jag vet inte. Konstigt det här alltihopa. Udda. Mm. Ja. Det kan man säga. Det. Faktiskt. Ja, märkligt. Och ja. Niklas Maduro är, är ju är, är, i ropet och, och så där. Men, men här säger han så här. Mm. Han chock alla rätt mycket. Alltså, bara föreställer rätt han, han säger att det var inte USA eller väst som vann andra världskriget. Eh, Vilken jävla dumskalle. Ja, vem gjorde det då? Ja, Hitler hade mandat från eh, krafterna bakom vilda västernkapitalismen. Mm, det var ett Hitlerprojekt med andra ord. Ja. Ja. Och, och hur som okay. helst han, han, han ja, got carried away, det vet jag inte om man skulle säga egentligen. Var det var väl lite tjurigt där 41-42 årsskiftet. Och man kan säga att den här resan som Hess gjorde där och, och den egentliga konflikten, mm. den konkurrensen inom den djupa staten mellan City och London och Wall Street. Men, men ja, det var ju klart att från Investors sida hade man ju en synnerligen låg profil såklart. Ja, och spelade båda parterna mot varandra så klart. som vanligt. Ja, det hade man ju övat på så länge. Och kom också ut på topp. Ja. Sen stor. Så där ja. ja. Och, och... Sovjetunionen reste sig mot Hitler då och bröt ryggen av honom då och så vidare. Mm. Och, och kriget som kallas under världskriget vans av Röda armén från Sovjetunionen. Och med Josef Stalin på ja, förarplats, höll så Mm. Det är den historiska sanningen. Det där låter ju inte alls som svenska historieböcker. Äh. Nej, nej, det låter inte alls som det. Mm. Så, nej, det, är, det finns en del skillnader. Det. Och, ja, men, det är väl inte omöjligt att han vet Lite mer än folk i gemensamma för det var ju ändå många nazister som drog till Sydamerika. Kanske inte mm. just Venezuela. det mest kända landet så men det var nej, mer än nej. ett land i Sydamerika. De mm. fick lov att ta sin beskärda del av flyende nazister. Men jag skulle kunna säga så här, jag tror så här att eh, Varför har man valt Maduro med sån omsorg? Och, och han har ju ändå varit på banan rätt länge då. I, i politiska sammanhang. Nej, har... Och, och har liksom inte kommit på Det processen. kan på med ja. naturresursflöden Det kan man säga. Att det, kan ha. det kan ha med det sånt som ha. du har lastat på båten och åkt med. Det kan, det kan ha med jag faktiskt. Ny, Nynäs Petroleum att göra. Mm. Jag har faktiskt kört sånt vid Tumen nerifrån Kurrasån Alltså ovanför där upp till just Nynäshamn. Mm. tog 19 dygn. 30 000 mm. ton, 130 grader varmt. Mm. Det var träskor som gällde på tankdäck Det kan jag säga med en gång. <laughs> Utan gummisulor. <laughs> Speciellt nere i, i söderhavet. Fan vad man det Jag tror att det är, ja så sagt det, Och de har ju en kåk där också så där så ganska nära. Det är inte många, ja det är två distans kanske de kan röra sig om. Och Sen går det ju någon jävla internetkabel här också. Från no. Gotland. Till mm. Härnösand, eller på att säga. Nynäshamn. Mm. Ah. Ja, och, och brittiska kärn... Ja, kärnkraftsdrivna ubåtar. Ja, har programvara som, som skapats av vitryska ingenjörer. Oops. Jag vet inte om det är så jävla lämpligt egentligen. Nej, inte jag heller. <laughs> mm. men, men det inte... kanske det är alltså. Ja, jag vet inte faktiskt. Ja, ja alltså, jag, jag är dålig på det där med militära. Jag, och så. Mm. jag tycker det låter som en lite dålig idé faktiskt. Ja, men det tycker jag också alltså. Ja, ja. i det här läget. Ja. Som de är uppenbarligen till olika sidor. Mm. Och anglosaxerna och deras lakejer försöker återigen splittra Latinamerika så att länderna ska konfrontera, hamna i konflikt med varandra. Och det här, det här gynnar bara de som i ja, två år, under två år, har Plågat regionen med våld, svält och elände alltså. Mm. Och kallas det för... Frihet och demokratiutveckling, ja. Inte. Jag är, nej, jag. är blank helt blank. Jag, kan jag, ja. kan, vad skulle stämma in på den? Det är 200 år? Mm. Ja, konstigt alltså. Mm. Ända bak, det börjar på Det är ju längre än Elon Musk har varit där nere och härjat med sina satelliter i alla fall. Men ja, det kan Så man säga. Mm. Men hur, hur länge där var? Ja, då var ju hundra Det var väl Mexiko, va? Det var väl rätt länge också, hundra år sådär. Ja, tidigt 1900-tal. Mm. Mm. Colombia var sent 1800-tal. 1994, ja. tror mm. jag. Han... Mexiko kom mm. med strax efter. Ja. Ja de byggde inte in sig då det första de gjorde. Nej. Ja. Nej. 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 Tack, men de hade inga sådana idéer kom de på senare. Fan, mm. Det här skulle vi kunna utnyttja till vår ja. materiella fördel. Ja. På har en ny plan för militär rörlighet. Ja men då så. Ja precis. Ja. De har övat på att gå i Pridetåget nu, så nu är de rörliga. Uh, <laughs> Sverige med i Nato, med flera begränsningar återstår för att optimalt kunna ta emot militärt stöd. Nu har regeringen beslutat att anta en nationell plan för militär rörlighet. Uh, uh, ja, intellektuell rörlighet kanske till och uh. med. <laughs> <laughs> ja, lugnare, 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 lugnare. Okay. Uh, den behövs för att stärka Sveriges säkerhet och Natos förmåga till avskräckning och försvar säger Paul, då, moderat. Det är viktigt att det går snabbt och effektivt att förflytta militära resurser genom Sverige och att Sverige har god förmåga att ge och ta emot militärt stöd. Hinder kan vara brister i infrastrukturen, men problemen kan också vara av teknisk, administrativ eller juridisk art. Jon så nämner processer kopplat till hanteringen av explosiva ämnen, export och kontrollfrågor och behovet av att utveckla nya transportkorridorer. Inte minst genom det nordiska området där militärgeografin i huvudsak går från väster till öster och där ett, där ett antal flöden behöver stärkas. Kan Sverige idag inte få den hjälp det är tänkt på grund av dessa hinder? Jag skulle inte uttrycka det så, men det finns möjlighet att kunna förstärka den här typen av militär rörlighet. Alltså, det låter som det handlar om förvaltningsrätt närmast. Ja. Försvarsmakten får i uppdrag att tillsammans med andra berörda myndigheter genomföra planen. Uppdraget ska redovisas i november och, och, och slutredovisas i januari. Vilken tid? Vilka tidsramar för sådana grejer? Ska vägarna <laughs> vara byggda då? Och lagarna stiftade och liksom... Jag vet inte, jag, jag såg Det låter ju, det låter ju som det alltså. Ja, ah, mm. jag såg Malmbanan. Den går ju ja. från Väster till mm. Öster. Alltså, har de inspekterat här nu så var det 40 procent av dem tror jag det var. Ja, var 30, 30 år, år gamla. Ja. Ja, Men det är kanske fixar till november. Då. på la alltså i januari när de skulle redovisas. Det hjälper inte, vi är redan körda. Ja, det vet jag inte hur man ska se det som. Det här systemet är kört i alla fall. Det är helt. det kan man säga. Alltså. Vi är människor däremot, vi är... Ska nog passa på att resa oss nu. Mm, mm, mm. Annars är vi körda. Ja, Men det, det är uppstår själva som individer. Alltså. Ja. Och att Paul Jonsson skulle verka för någonting annat än eh, i enlighet med de direktiv som gör gällande att han ska vara behjälplig och bekämpa den djupa staten. Det finns inte på en karta ens. Nej, det, är Nej. Inte. Nej. det finns inte på någon i regeringen. Nej. Och Kim Jong-Un, ledare för Nordkorea, vi kommer alltid att stå vid Irans sida. Och ja, de köper ju, ju, ju vad ska man säga, uranaffärer ihop så. Mm. Mm -hmm. Och har båda ABB på plats. Ja. Jajamän. Ja. Och vi kommer resolut att reagera på alla hot mot vår allierade Iran. Och så i, i så fall, så, om det blir så att man gör någonting från Israels sida mot eh, Iran, då, då ser alltså Nordkorea sig av nöd och tvång, helt enkelt, eh, pressade att agera. Det är så, alltså. Ja. Vi varnar den globala imperialismens legosoldat, nämligen Israel att inte göra misstag. Ja, det blir väl inte tydligare än så? Nej, det tycker jag inte. Roten till det onda är Mellanöstern. Mm. Bruden är vacker med hår redan i man. Mm. Jag tror det är skilsmässa. Vad det? Ja. <laughs> mm. Ja, faktiskt. ABBs närvaro i Nordkorea. Ja, det kan man ju tycka är speciellt också. Och i Ryssland förbereder hamnarna Berdyansk och Mauri för ökad lasttrafik. Ja. Det är ju lite konstigt här. Ja, visst är det. Mm. Jag får för mig jag en kommentar jag var ju inte en. Ja. ja, just det. För det är New Delhi, en i Indien. Mm Ja, det håller de också på. Fixar till en hamn där för utökad rysk indisk. Mm, och jag vet inte, jag kommer att tänka på den här Silk Road. Mm. Jag tror fortfarande den är igång. Det var länge sedan vi hörde något om det där, men mm. skulle det här kunna vara delar av det, jag tror jag? Ja, det kan det vara. Ja. Jag vet inte. Jag vet inte heller. Ja. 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 Jo, och eh, Maduro och, och Brix är ju en kommande grejer det här också då? Ja. Ja, det är det. Helt klart. Mm. Ja du, det är mycket. Men alltså... Venezuela måste ju ha varit lite som en dold kronjuvel för Investor. Mm. Ja. Yes. Ja. Och börs... Pengarna bara försvinner. Ja, tar de Ja, precis. Vad tar de vägen? vägen? Ja, Uh, borta. Ja. <laughs> oh, jävlar, det är. Oh, ja Men det är om, de, då, om de kan försvinna på börsen så där. Så, mm. så ja, då måste de kunna försvinna i andra sammanhang också. Så där. Det kan man ju tycka. Ja. Mm. Man kan säga så länge du inte har dem även i näven eller veckan, så verkar de ha en tendens att kunna försvinna. Mm. Ja. Iran planerar att attackera Israel på en judisk sorgens dag. alltså. Och sorgedagen Tishabav infaller den 12-13 augusti. Mm. Mm. Om en vecka, alltså. ja, på dessa datum enligt västerländsk underrättelsetjänst planerar Iran att attackera Israel. I, i det här fallet ska attacken ske, enligt uppgift koordineras med Hizbollah. Ja, jag vet inte, det, ja. det känns mest som det att, var det... att... Jag tycker det var gott att västerländska underrättelsetjänsterna här tog liksom udden av överraskning. Mm, mm, det är mm, mm. Ja. Precis, ja. Det känns bra. Ja, jättebra. <laughs> mm. Ja, ja, grytan måste hållas kokande som sagt Men med det sagt också, det kommer att smälla det där nere och folk dör faktiskt. Som också... Ja, det kan ske. Ja, så. Det kan det vara så. Det kan vara så. Folk har dött och folk dör fortfarande. Det är ja. jag ganska övertygad om. Ja, det tror jag också i och för sig. Mm. Det var en fråga om I ja, vilken omfattning. Mm. Vilket egentligen också inte spelar någon större roll eftersom en människa är en för mycket. Mm. Det är ju så med. Ja. Ja, det här vet jag inte. Det verkar som att eh, det verkar infiltrerat i all på alla håll och kanter. Där är underrättelsetjänsten haft möjlighet och så, ja. ja. Tack och lov så verkar det vara mot nu också. Har ja, de mm, mm, mm. visst är det så. Ja, infiltration och Ja. Och den amerikanska flottan har placerat ut betydande styrkor i Mellanösternregionen i väntan på en iransk attack mot Israel. Och, och ja... Är det teater alltihopa eller blir det krig? Blir det krig? Det är redan krig. Ja. Det har aldrig varit annat än krig. Och varför skulle det, skulle, varför, sluta varför, sluta varför skulle det bli krig? Det är redan krig. Ja, exakt. Mm. Det skulle kunna bli krig. Det är ja. redan krig. Ja. Det har aldrig varit annat än krig. Nej, nej. Men så är det också. Ja, faktiskt. Ja. Det har alltid faktiskt. varit en jävla buskis, en billig teater och ingenting annat. Ja. Tyvärr. Faktiskt, ja. Ja. Fast jag vet inte om bifanen har varit bra jävla dyr. Men jag förstår ju vad du menar. Om Israel baserat på underrättelse kan utföra en oklanderligt preci precisa operationer 200 mil bort, varför har man då ägnat tio månader åt att bomba Gaza? Det skriver Haaretz Alon Pinkas i analys om attentatet mot Hamasledaren Ismail Hania. Att Israel valde att döda Hania just när han befann sig i Iran är definitionen av provokation, skriver Pinkas. Mm. Ja, vad som är vad i det här det kanske vi inte ska uttala oss om så mycket. Det vad det ser ut att vara kan man kanske prata om då men det här handlar om opinionsbildning. Det handlar om folkbildning fast även åt andra hållet alltså. Det här är vad djupa staten alltid håller på med. Mm. Så är det. Ja, faktiskt. Mm. Ja, ja. Jag vet inte vad jag ska lägga till till det. det är så... Ja, och ja, den här uh, nya. Ja, regeringen då, det man ska kalla det för i, i Storbritannien. Storbritannien. Ja. ja, de har ett budgethål tydligen. Ja, knappt något. Ja, <laughs> men inte bara det att de har ett budgethål. De skyller på men så Fan, de har ju mörkat här. De har mm. inte sagt sanningen. <laughs> Nej. Ja. ja, vad handlar det om? 22 miljarder pund. Pund ja, 220 miljarder kronor då. Jag, till, jag vet inte vad pundet står för. Men... Nej, det är mer. Alltså, 220 minst 220 miljarder handlar ja. det om. Det mm. ganska många kronor ändå. Jaha, och Crystal Meth-skandalen skakar handbollsvärlden och åker just fast på snorungar. I Sundsvall då för tre kilo. Oh. Ja. Jag vet inte vad man ska ja, sju säga. Sju kilo. Var? Åtalas för transporterat och sålt tre, sju kilo stod det. Ja. Oh. Verkar, verkar det tro, trovärdiga kilo. mängder? Det kostar ju några spänn kilot det där liksom. Ja det gör det väl antar jag. Mm. Faktiskt. Mm. Men nej ja, men jag det är nog inte otroliga mängder. Ja. Faktiskt. Och vad kostar det där kilot då? Det vet inte jag du. Jag kan ta reda på det om du vill men jag, jag, kan, jag kan inte svåra på det. Ja, men det är ett par kilo det blir några spänn i alla fall. Det kan inte vara hur billigt som helst. Sådär. Det blir det ju men det blir, det blir billigare att köpa några kilo. Någon, någon köpa ja jo, någon. jo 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 jo. <laughs> Ja. Grannpris och kilopris i samma. Ja, det är ganska många pengar. Jag, det mm. Ja, det känns ju inte som att unga och bor liksom. är Det var kanske, man kan väl säga att de, de kanske inte är hjärnorna bakom det här ändå. Mm, du, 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 du. Det kan ju vara någon som har ja. Ja, tillhandahållit då och Biden hade inget med att göra heller Lukasjenko. Mm. Ja, det var bara underrättelsetjänsterna som hade med det där att göra. Ja. Mm. Ja, Ja. då vet vi ju i alla fall vad vi kan ha dem till. <laughs> Men nu undrar vi vad vi ska med presidenten till istället. Mm. Jag vet inte om det var så mycket bättre. Nej. Nej. Ja, det är tjusigt gjort. Det ja. Och igen. ja, faktiskt. Det måste man ju säga. Ja, ja, ja. Mm. Och ryssarna har skjutit sönder tre stycken patriotsystem för Ukraina. Mm. Och Göteborg blir en görglada, för det har de sådana. Ja. Konstigt, alltså. Mm. Ja. Märkligt, märkligt. Mm. Ja. man vet ju inte. Och som sagt, Nej. det här med kommunistmarxister och så där i Ovala rummet och... Ja. Mm. Det är lite speciellt du. Vi var... Ja, ja det, men det var en mm. inne på i fredags Ja, det är vi. vi är runt nu sådär, så där. Ja, ja vi, vi måste vara runt nu. Ja, just det. Och, och det, men det är ju lite ja. speciellt får man nog fan säga tycker jag i alla fall. Att, äh. ja. Faktiskt. Det är ju rätt mycket. Ja men det är ju rätt mycket som liksom. Alltså har inte Sverige med, någonting med någonting att göra överhuvudtaget. Vi är bara liksom små obetydliga liksom. Visst, de här ja. bolagen verkar ju inte så men, men ändå. Man vet men de, de är ju inte svenska på det sättet. Det råkar bara vara svenskar som ja. kontrollerar dem. Mm. Så jag vet inte om Sverige är inblandat så. Mm. Att utan svenska ja. befolkningens omedvetenhet så hade den här situationen inte kunnat uppstå globalt. Det kan jag garantera. Så kan man absolut säga. Mm. Så kan man absolut säga. Så kan man säga. Mm. Och, och konsekven... och det kommer att bli en, en jävla jobbig insikt för jävligt många. Mm, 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 mm. Det kommer det att bli. Mm. Och det är verklighet... och jag kan ha med det, men inget direkt medlidande. Faktiskt. Nej, nej, nej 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 Det är ju som det är. No. Det är bara att bryta upp och komma igen. Ja, men så. Faktiskt. Ja, Om nu verkligheten är vad den är så det är det ingen del, liksom att grina över det Nej den är ju vad den är. Ja, faktiskt. Och den är ju framförallt så är ju faktiskt verkligheten formbar. Så vi kanske ska forma... Menar, det som är gjort det är gjort va? Det, det, mm. vet inte, men vi kan forma framtiden och när gör vi det? Det gör vi nu. Mm, nu ja. Eller inte alls. Mm. Det är... Ja. Mm. Faktiskt. Mm. Ah, telegramtjänsten borde inaktiveras i Ukraina hörde jag just. Ah. Jag har faktiskt inte ens telegram i ah. en lite, Men jag sitter ju på PC. Jag har inte lyckats få ner det på den. Ah. Granska myndigheter har inte förmågan att reglera budbärarnas arbete som andra sociala nätverk förklarade ställföreträdaren. Nej. Ah. Nej. Ah. Ah, men då får man ju censurera. Ja. Ah. Det vore ju för jävligt om folk fick säga vad, mm. vad de tyckte, vad de tänkte, vad de kände. Mm. Hur fan skulle det se ut? Nej, jag vet inte. Det, det är ju, jag tycker jag ser tendenser i olika typer av flöden här. Det, nu är det många som är extremt skitnödiga också. Det bör vara så helt enkelt. Ja, faktiskt. Det är liksom det vi är nu i utvecklingen. Ja nu Ja. Vi får se en bil fram här, för de lär ju skita på sig en del också. Ja. Ja, det är spännande nu. Right? A week to remember. Ja. Får vi säga. Ja. Och eh, det är som sagt... Det är ju inte så små saker då, man säger att det ska bli... Angrepp på Israel från Irans sida och så vidare. Och så vidare. Det, det, nu är det rejält alltså. Ja, det är det. Mm. Men som sagt, eh, fundamentet i det här folkbildningsprojektet är vad det är. alltså. Det är en amerikansk stingoperation. och sen är resten koordinerat för att plocka ner den djupa staten globalt alltså. Det är liksom vad det här går ut på. Mm. Mm. Och man får inte stirra sig blind på att den ena gör sig eller så. Vi vet inte riktigt liksom vem spelar vilken roll och varför. I det här. Och det kommer helt så. garanterat finnas fler människor som spelar med än vad vi tror. Ja, samtidigt och, med det så alltså, alla kan inte spela. Nej, det nej. Också, va? Men mm. jag sa absolut inte emot det. det är helt de... mm. Ja, Det klart att med det, kära vänner, så får vi väl önska er en trevlig måndagskväll och start på den nya veckan. Så hörs vi senast på onsdag. Då är det, nu är piggade, det. verkligen senast som gäller. Ja, nu är det verkligen senast. Ja, med, med det, trevlig kväll.